Tjena Marcus Nyman, och klockan är nu 49 minuter över midnatt. Just specifikt idag, det vill säga igår för er, eller det blir idag för er också, för att det kommer ut på samma dag. I alla fall, anledningen varför klockan är så sent och anledningen varför jag spelar in det så sent är för att jag ska spela Super Mario Odyssey. Så spelet kom precis ut och vi kör new game. In the skies above Peach Castle. Var Bowser. Och han fightades mot Super Mario av någon jävla. Super Mario Odyssey! Det var så perfekt ställe att ha det på ju. Man känner att kontrollerna vibrerar så pyttelite. This is the end for you! Min hatt! Oh no! Bam! Ja, jag kanske inte borde oroa mig för min hatt. Mario ser fortfarande glad ut. Det var elakt. Time for my wedding with Peach, yellows Mario. Alltså jag visste inte att han skulle gifta sig med Peach. Är det det som har varit grejen här tiden? För jag har inte ens tänkt det så. Jag har liksom inte tänkt mig att han vill ha en romans med Peach. Jag har bara tänkt mig att hon har säkert mycket pengar. Hon bor i ett slott liksom. Då är det han borde kidnappa det. Men nu ska han gifta sig. Ja, jag antar att allting kan hända i världen. Look around. Det är inte så mycket att se på, det är väldigt dystert här. Nej, spring inte iväg! Spring inte iväg! Hallå. Spring inte iväg. Jag älskar foggen. Se vad skriva. Hej. Jag är inte farlig. Kom fram. Okay. Det är min hatt. Jag vill ha tillbaka den. I alla fall delar av hatten. Och... So sorry for running away like that. You startled me and I do startle easily. I saw what happened earlier. You've been through quite the ringer. You've landed in Cap Kingdom. We've been under attack by the same monster that gave you such trouncing. Jag älskar att det heter Cap Kingdom. Som det är, de är hattar allihopa liksom. And to make matters worse, the fiend has kidnapped my little sister. Jag vet inte hur man säger fiend. Fend eller någonting. I'd hope to give chase to that monster in a ship of my own. Unfortunately, all our airships were wrecked in the attack. Det är så sorgligt. Although now that I think on it, I'm fairly certain there's a functioning ship in the next kingdom over. I could get us there if only I could reach the top of Top Hat Tower, which is being guarded by the monster's henchmen. You know, it seems we're after the same thing. Perhaps we should team up. Let's see if we can help those two. Ja. Fast jag måste ha en hatt. Perfekt. Not your style. How about this? Det första han gör är att kasta iväg sin nya polare liksom. Han kanske inte vill det. Alltså, Cappy. Alltså heter han Cappy? Han är en hatt, ligger i Cap, han bor i Cap Town och heter Cappy. Det måste finnas miljarder med hattar i den här staden som heter Cappy. Hur är det, alltså
Det måste ju vara det mest liksom, populära namnet i den här staden. Okej, jag bara samlar lite coins här. Så poängen med spelet som ni kanske har sett innan, det är att det är den här hatten som är här. Att man kan bara backflip. Man ska använda den här hatten för att ta över folks kroppar i princip och använda dem. Och till och med saker kan man ta över. Så typ, ja, han kan dra den spaken till exempel. Och så kommer det upp en väldigt, väldigt kurvig sån här. Jag hade gärna vilja prata med arkitekten för den här bryggan eller bron. För den verkar inte speciellt nödvändig. Så nu borde jag kunna... Wow! Nej, okej. Okay. De kunde vi inte bli till det. Hey. What odd little fellows. Så, hur öppnar man en dörr? Varför inte kasta din hatt på den? Självklart! Du har aldrig öppnat en dörr tidigare, eller? Du gör allting med en hatt. Så är det bara. Allting du gör, gör du med en hatt. Jag kan ställa mig nära liksom bara... Så, jävla gutt vatten. Jävla vad gutt vatten. Det här är vatten. Det här är vad jag kallar vatten. Okej. Grodan! Vi blir en groda! Är det så här det ser ut när man blir någon? Och tårta eller någonting, eller havsbotten kanske man ser. Där är en groda, en till groda. Hallå? Grodhänder? Grodfötter? Alltså. You captured a frog! Nej, jag capturar inte en frog. Jag blev en groda. Eller jag... Ja, kanske capturar hans kropp. Okej. Okay. Pengar! Den här grodan älskar pengar. Åh, hej alla gummas. Varför är de gula? Det ser jättekonstigt ut. Okej, okay, hit vart. Shit. Bort med. Sådär. Åh, en kista. Okej, bort med den här jävla grodan. Åh. Hur öppnar man en kista? Självklart kasta sin mössa på den. Det är så man gör allting nästan. Jävla dumt. Okej. Okay. Tog checkpoint min hatt. Härligt. That monster's ruining everything. Bad days do happen, but... Det här är nothing like bad days. Ja, oh, han är jättedålig och grejer. Vi måste ha honom. Ser ni alltså hur gött det ser ut? Det ser verkligen ut som en hatt där. Det här tornet. Åh nej, försvinner de här? Nej. Men det är någon som applåderar i bakgrunden bara för att jag tog alla coins. Hej allesammans. The boss warned me there'd be a fella with a mustache coming along. Guess we are to introduce ourselves. We're the wedding planners for a happy couple. They call us the Brudals. We got that treasure we needed, so we ain't got no more business in these parts. Of course, roughing up good two-shoes millers was in the contract, so I guess we still got a little work to do. Ska du ta döda mig? Med tre hattar. Varför ska han ha tre hattar på sig? Bam, bam! Bam, bort med dig! Dö! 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 Och dö! Det är så man dödar en boss. Oh, självklart kommer en elpåle fram från ingenstans. Och så ska vi bli el för att röra oss till staden. Så mot staden. Nu har jag i alla fall det här stället el, så det är bra.
Vi fixar någonting. Nu kommer titeln. Den passar så mycket bättre tidigare. Precis när den flög iväg på stjärnan, då skulle titeln komma. Det skulle passat så jävla bra. Jag visste inte ens vilket spel jag spelade upp tills nu liksom. Hon måste ha koll på sådana grejer. Cascade Kingdom. Jävla snyggt ställe. Och här kommer jag. Via E-linjen. Det ströms ut på det sättet. Our first power moon heter det här stället. Eller är där, det ligger där. Alltså inget. Oh yeah, what a ride. And we made it to Cascade Kingdom. Sorry, still a bit amped from capturing a power line. Must collect myself. There should be an old airship somewhere around here. Let's see if we can find it. Okej. Okay. Oh, yeah. Fågel. Nej, jag vill capture en fågel. Det går inte. Jaha. Vad väcker det för sen? Okej, här är tips. Travel tip. Hovering cap throw. After throwing your cap, shake the Joy-Con again to perform a homing cap throw. Your cap will fly towards the nearest target so you can see. It's super handy when your aim is lit off. Okej, så jag kan liksom... Ah! Oh, det är superhandy. Okej. Okay. Så om jag vill bli den här fällan, liksom, så kan jag bara... Oh! Oh! Okej, okay, det här är ganska cool. Okej, okay, wind up. Okej, okay. Vända. Oh, sikta! Ah, oh! Okej, okay, ta det igen. Och in! Oj, okej, det var rätt ändå. Ta den igen. Och sen sista bakåt. Den här. Nej, fortfarande en till kvar. Jag vet inte ens om det gör någonting om man tar dem här. Men fan, det är värt det. Jag tror inte det gjorde så mycket faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Okej, okay, vi skiter han. Men vi ska självklart göra det på den där grejen. Fan, så inte ens där. Den var där bakgrunden. Hejdå! Yeah! Våran första... Ja, måne. Vad händer med stjärnorna? Whee! Oh yeah! You got the moon! Our first power moon. Jag ser att det stod datum nere i öret. Det är som att... Du kan komma ihåg detta nu liksom. Det är helt kul. Perfekt. Multimoon atop the falls. Multimoon? Vad fan är en multimoon då? We found a power moon. What a lucky break. This will come in handy to power the airship. Have you ever seen anything like that? Like it? Wee! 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 Whoa! It had ship. Ah, there it is. This is what we were looking for. It's looking a bit more rough than I'd expected. No, it's just an older model. I'm certain it can still fly. Let's give it a shot, shall we? Just throw me on that globe there. Okay. Zoom. Och så kommer det visa sig, men vi behöver mer stjärnor. Antagligen behöver den där vara helt full för att vi ska... Huh. Nothing's happening. That power moon must not have given the ship enough energy. Duh. I wonder if we can find more around here. Kan jag komma in här? Nej. Okay. Odyssey needs 4 more. Okay. Så vi behöver 4 mer stjärnor. Men fan, då går vi och hämtar de stjärnorna tycker jag. Här finns... vanliga coins. Det här är det enda som ser ut som Super Mario nu tiden. Vad fanns det här? Kan man klättra snabbt? Det här är någonting. Jag vet inte vad det här är. Det är typ donuts. Jag gissar på att det är pengar. Fast pengar ligger bredvid pengarna. Individuella pengar kanske, eller
Jag tror det var någonting om att de här skulle vara liksom denna världens pengar typ, eller så här. Men jag inte helt säker. Där har vi en big sån där och en small sån där. Vad gör vi med dem? Vi drar upp hit. Här uppe tror jag någonting finns. En dinosaurie. Hej. Jag kan bli en dinosaurie. Det första jag blir. Okej. Okay. Och så... Han har mustaschen. Fan vad bra. Oh, I don't care about you. Oh, hela din familj ser du. Varför var du egentligen hela familj? Ah, jag är tvungen att köra. Oh, måste ta checkpoint. Oh, checkpoint tagen. Okay, vi drar upp här då. Hello. Oj, döda alla de små djuren. Oh, ge mig alla coins. Crap. Det här, alltså jag vet inte vad det här känns som. Det här är inte ett Mario-spel liksom. Okej, vill jag verkligen releasa mig själv här? Får man göra det? Kommer han somna igen? Bara för att det inte ska vara en konflikt. Nej men, let the bad guy sleep liksom. Ifall någonting fel då är det bara så fan att sleep. Och där finns konstiga konflikter. Ah, skitsamma. Jag tar inte dem nu. Jag hoppar in här. Whoop. Oh yeah! 2D Mario. Åh, det är verkligen gamla mekaniker liksom. Kan man springa så? Åh, allting är det gamla. Det här är ganska coolt. Det här är ganska jävla coolt faktiskt. Vad finns här borta? Jag vet att man ska upp, men... Åh, coolt! En powerstar! You get a moon behind a waterfall. Härligt! Det här är en jäkligt cool sidogrej. Det måste jag faktiskt säga. Åh, jag vill upp där. Ha! Wee! Åh, det gick! Okej, det finns för mycket coins än där. Vi drar upp det där. Ja, man kan inte köra detta utan joystick. Fan vad jobbigt. Fan där. Okej då. I bet there is a spectacular view from the top of that pole. Åh, det är ganska spektakulärt alltså. Jävlar vad fint det var faktiskt. Där uppe är en sån. Den måste vi få tag i. Jävlar. Okej, vi tar och... Hur fan kommer vi förbi här då? Såklart. Fan, jag tänker inte med Mario Mechanics än. Ja, okej. Okay. Den får inte vara i vägen alltså. Kom in! Vad fan ska den vara i vägen eller? Kan den bara dö eller? Ja, vi gör så här. Vi låter dem fixa det här så. Kom hit. Oj! Nej, jag hoppas det inte går. Nej, det där är elakt. Nej! Okej, kom hit. Kom hit. Åh! Okej, härligt. Aj. Okej. Okay. Liv. Fågel. Ah, fan. Okej, det gick inte. Här är det något jävla monster alltså. Åh, en guldesan. Det där var inte en av dem. Hon har 3 sådana stjärnor. What's this? You say you need to repair some silly old airship? I wish I could never part with any of my precious power moons. It sounds to me like someone wants to be a snack for my adorable Shane Shumpkins.
Det hade jag inte velat. Oh, kan jag ta över den? Nej. Aj, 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 aj. Det jag blev det jag ställt. Kan inte hon bli uppe och äta om sig själv? Inte det grejen. Aj, aj. Kan jag komma bakom henne till dig snälla? Jag tror inte jag kan det. Ja, där! Nej, det gick inte. Men hur fan kan jag... Vad är det jag ska göra? Ja! Åh! Oh, jag kan ta den! Oh! Oh! Splendid! Härligt, okej. Okay. Oh! Oh, let's do it! Nej, nej! Oh, slå mig inte! Slå mig inte! Oh, okej! Okay. Bam! Just like that. Sluta vara så jävla aggressiv. Oh. Come on. Ta henne. Hon försöker. Oh. Oh. Ge mig dina jävla power stars. Alltså. Det här lär jag mig att liksom... Om du inte får som du vill, använd våld. Nej, vad jag ska... jag vill mena inte att folk ska göra. You got a multimoon. 3 moons 1. Det känns ju lite som så här, liksom... Ja, att de inte orkat göra mer moons, så de la flera på en boss. Och så. You've done it, and now we got a multimoon. It's as strong as 3 power moons combined. It should get the ship moving in no time. Jag kan inte ihåg hans röst, jag tror det var någonting. Let's see if we can make this... If we can't make this work, throw me on that pole. Jag menar... Ja, den där. Här har du! Här har du! Okej. Okay. Oh yeah. Vi behöver ett segel. Det var det som fixar allting. Ett sånt litet segel. Sånt fixar allt. The Odyssey is restored. Härligt. Okej, vad kan jag göra med The Odyssey då? Oh. Coolt. We have enough fuel to reach the Sand Kingdom. Let's go save those two. Why don't you take the helm? Just select Sand Kingdom and press A and we'll be off. Okej, okay, så det här är liksom kartan nu. Där är Cap Kingdom. Cap King. Här är den här världen. Åh, vad coolt om man ser en bild av det. Här har vi Sand Kingdom. Okej, okay, kör vi dit. Det betyder att det här som vi är just nu, det är första stället liksom. Och det finns fler stjärnor, moons här. Men vi kan åka till olika världar som är ut. Det är alltså coolt. Jävlar ny de blir. Kan jag springa runt på skeppet? Jag vill det. Jag vill kunna springa runt på skeppet. Snälla, jag vill springa runt på skeppet. Ja, men jag är kapten. Jävlar vad det känns i vibrationen i kontrollen.
And we're off. Och där slutar det. Ingen syre eller någonting. So, how do you like me as your captain's hat? Pretty classy, wouldn't you say? Now then, where were we? That monster's name is Bowser. Well, we'll chase him down in no time in the Odyssey. Seeing as how we got some time to kill, let's review some usual skills. Travel tip, ground pound. To smash blocks or enemies below you or to flatten out bumps in the ground. Nothing beats a ground pound. Press ZL in midair to do a ground pound and pulverize with your posterior. Well, there it is. If you need some more review, you might want to look at the actions guide. Jag vet, den finns där. Men jag vill inte kolla på actions guide. It's always there for your perusal. Just open the menu with plus and select action guide. We should discuss the Sand Kingdom too. As you no doubt pieced together, it is entirely covered in sand. And as you can imagine, it gets quite hot. There are some runes there and an artifact called Binding Band that links people forever, like a wedding ring. And this Bowser seems just the sort of creep that would steal a priceless antiquity for his sham wedding. Så det finns en ring där som får ihop folk för alltid. Det låter lite konstigt, men fan, vi kör. Sand Kingdom! Det är sand och det är ett kingdom, så... Atop the highest tower. Oh, vi ska upp dit. Who's I? I declare maiden voyage of the Odyssey a complete success. But why is it so cold? I thought these deserts were supposed to be hot. Huh? The top of the... Nej, det är lite konstigt, så att... The top of the tower is shining, but how could that be? Could it be a power moon? Hans röst får vara så sett. Okej. Jag vill se vad den här kan göra. Vad kan jag göra här? Okej, det är en checkpoint och här bak finns lite motor och grejer. Kan jag komma in i dörren? Oh! Oh! Här kan jag ändra sig ut, tror jag. Ja, enda stället där du klickar på A är nu enda kläder. Jag vill ha min vanliga hatt, tror jag. Captain's hat. Härligt. Haha, klappa hemma. Okej, okay. Let's go. Jag älskar att det är is. Det är ganska coolt. Aj. Ja, vad vill du då? Hej. So cold, everything just froze all of a sudden. Checkpoint. Come on, taxi, been waiting forever. Welcome to our shop. Oh, vänta. Oh. Nej, fan vad svårt det är ju en sån. Där var det. Deras valuta eller någonting. Ja, just det. Så är det. Här finns ju powerstaren. What? You got a moon. Overlooking desert town. Oh, ja. Så med tanke på att det finns såna här grejer uppe i hörnet så står det en moon av alla de där ringarna. Jag antar till såna moons det existerar liksom. Hey. What is the secret you're seeking? I know it. I know it. Haha. I can't tell you, but I'll give you a clue. Ice cave treasure. It's hiding somewhere and no peeking. Go find it. Go find it. Scrow.
Okej. Men vi ska ju dit bort. Vi ska ju gå till det här tornet och slå ner den där snubben. Så jag tycker vi tar och gör det. Här har vi checkpoint. Hej Gumbas, jag kan inte använda min hatt för att ta er. Så jag tänker skita i er. Och så bara... Bara shaka. Shaky. Så, dör allihop. Shaky. Let's go. Det här ser mer ut som en... Okej, det här är ganska coolt. Det här såg jag faktiskt i trailern, så att jag visste att det gick med det jävligt coolt. Okej. Vad är det här då? Kom igen. Checkpoint. Okej, här har vi... Står det här? Travel tip, ground pound. To smash blocks or enemies below you or to flatten out bombs in the ground, nothing beats a good ground pound. Ja, jag vet vad jag gör. Så det där var bara en bump in the ground liksom. Det såg ut som att det stack upp som fan. Är det här en good bump in the ground? Antar att det inte är det. Nej, nu fick jag det sista. Kom ut igen. Jag måste ha den här. Nej. Okej. Det gick. En till sån här. Härligt. Jag menar självklart den här grejen. Yeah. Okej. Nej, vi kan inte hoppa upp den. Snyggt. Come on. Det där är ganska grymt. Kom ut en till. Eller vänta. Kan jag liksom hoppa upp här och grejer? Borde inte jag bara kunna hoppa upp här? Jag tror bestämt att det där går. Bump in the ground. Tackar. Där fanns ju två ringar, men... Utom det alltså. Det här ser så coolt ut. Okej, jag måste in här. Let's go. Super Mario. Det här är jävligt grymt faktiskt. Vänta, kan vi... Man kommer inte upp så högt. Om vi står här och väntar så borde jag kunna tajma den där med den där. Okej. Nej, vi försöker inte tajma den. Iväg med mig. Sådär. Härligt. Och sen Power Star. Eller Power Moon. Någonting sånt. 2017. Härligt. Vad fan är det där? Är det en shard av en moon kanske?
Men i alla fall, där är videon tyvärr slut. Så om den här videon får tillräckligt bra respons så kommer jag ta och fortsätta det här som en serie. Men förutom det så tack så mycket för att ni har kollat. Tumma gärna upp om ni gillar det. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då.